nu under coronapandemin som vill allt fler skriva sina testamenten. Och det är också väldigt många som skriver ner hur de vill ha sin begravning och andra önskemål till efterlevande. Men vad är det egentligen som gäller om man vill skriva ett testamente? Det ska vi ta reda på nu med familjejuristen Caroline Törnqvist. Varmt välkommen. Tack snälla. Som tack. Kanske jobbar mer än någonsin. Ja, jag brukar skoja och säga jag har ingen lågkonjunktur. Egentligen har jag aldrig det. För det här är ju egentligen någonting som vi inte ska göra bara för att det råkar pågå en coronapandemi. Mm. Utan det berör oss ju alla. Och vi har en ganska ålderdomlig lagstiftning i Sverige när det gäller familjejuridiken och arvsjuridiken. Mm. Och vi lever inte riktigt i de familjesituationerna som lagstiftningen gjordes för. Det är 32 år sedan arvslagstiftningen senast ändrades. Det har ju hänt ett och annat på familjerelationssidan sen dess. Ja, det har ju verkligen gjort det. Men måste man skriva ett testamente? Alltså måste och måste, det är ju självklart upp till var och en att ta det ansvaret, brukar jag säga. Men jag tycker att, ja, om du vill att det ska bli som du vill att det ska bli, så ja. Och därför så tycker jag att man ska börja med att sätta sig in i hur ser min familjesituation ut? Och vad säger lagen om den familjesituationen? Och många gånger kan ju familjesituationen förändras genom åren. Vi lever längre. Vi blir kanske lite sjukare på slutet, men det kan ju vara som så att du ska skriva testamente flera gånger. Men vi har en lite dålig inställning till det, vi svenskar, om jag får generalisera lite. Så skriv ett och sen kan man uppdatera det. Jag tycker absolut att man ska skriva utifrån den familjesituation man befinner sig i. Och sen kommer den familjesituationen att ändras. För många är det ju så. Ja, för väldigt många skulle jag säga att det är så. Och då är ju lagstiftningen hänger ju inte riktigt med. Så börja med att sätta in, vad säger lagen för just min situation? Mm. Och när du sen har kommit till det stadiet att okej, den säger så. Ja, och hur vill jag då ha det? Ska vi titta lite på fem punkter? Ja, det kan vara lite lättare om vi kanske. Ja. Och det första, vad säger lagen? Mm. Och nummer två, vad kan, får jag skriva om i ett testamente? Ja, du kan i princip skriva vad du vill. Men om du verkligen vill att det ska bli giltigt, att det ska bli som du vill, så kan det ju vara bra att man åtminstone tänker efter eller tar reda på. Finns det några begränsningar? Till exempel har våra barn en väldigt stark skyddad rätt till arv enligt svensk lag. Och det kanske är som så att jag är sambo, jag vill att min sambo ska ärva. Ja, då måste jag ju agera och då måste jag ju göra någonting. Så man skulle kunna skriva själv, men ibland kanske man behöver hjälp med vissa formuleringar, förstår jag rätt då? Ja, absolut. Och jag skulle vilja uttrycka det så här, om vi tar punkten nummer tre där. Hur skriver jag? Ja, det är klart att du kan skriva själv. Det finns inget formkrav på att du måste gå till en jurist. Men jag tror väldigt många gånger att en familjerättsjurist, någon som är insatt i det här, kan guida dig att tänka lite så här. Ja, men har du funderat på det här? Och har du tänkt på den delen? Och det kan också handla mycket om formuleringar. För det ska ju gå att tolka. Det ska ju bli som du vill. Och problemet är ju att det är först en dag när du inte lever längre som det här testamentet blir aktuellt och verkställa, att liksom se till att det blir så. Och då kan man ju inte fråga, vad ville du, Jenny? Eller vem det nu handlar om. Ja, då måste det ju vara väldigt, väldigt tydligt. Ja, precis. Formkrav då, Karo? Jo, sen är det ju så här att ett testamente ska vara undertecknat av så kallat testator. Testator, det är jag om jag skriver mitt testamente. Och det ska jag underteckna i två vittnens närvaro. Det är jätteviktigt. Det är formkrav. Är det inte undertecknat av de här två vittnena, då blir det ogiltigt. Och vem som helst kan inte vara vittne. Det kan inte vara någon som är insatt i testamentet. Det kan heller inte vara någon som är släkt med mig, gift med mig eller något syskon eller någonting sånt. Och det vore ju himla olyckligt, tycker jag, om man nu har varit duktig, gått till jurist, satt sig ner och skrivit och så blir det inte giltigt därför att du har inte sett till att skriva under det eller du har tagit dina syskon som vittnen eller någonting. Och protestera kan man inte heller göra. Nej, jag kan inte protestera, då är det ju för sent. Men det är ju säkert de som skulle ha ärvt mig om inte det här testamentet fanns. De kommer ju säkert att protestera. Mm. Och då blir det ju i den sorg som ju självklart uppstår när en person går bort. Att då dessutom behöva bråka om arvet och det här att man går omkring och tror att jag har en rättighet till ett visst arv eller någonting sånt där. Det blir så tråkigt.
Ja, det blir en dubbel sorg där. Förvaring då, Karin? Hur ska man förvara sitt testamente? Nej, men ett testamente registreras ju inte. Det är ju faktiskt någonting som vi kanske har hört lite skräckhistorier om. Att man har hittat testamente under något matsalsbord eller i byrålådor eller annat. Så jag säger så här, se till att bevittna det på rätt sätt. Och sen förvara det på säker plats. Och vad är det någonstans? Ja, nu finns det ju inte så mycket bankfack längre. Så att om ni inte har turen att ha ett bankfack, så ett säkerhetsskåp kanske man har hemma. Kanske ett vapenskåp eller något annat ställe. Och min personliga uppfattning, det är att håll inte på att lämna ut en massa kopior till höger och vänster. Därför att du kommer ju skriva om testamentet någon gång förhoppningsvis, för att din situation ändras. Och då är det ju det senare testamentet som tar över. Om jag då har tagit bort någon i mitt senare testament och så dyker upp en kopia från ett tidigare testamente som jag har delat ut, det skapar också mycket konflikter och sådana saker. Vilket är som egentligen gäller dig. Så förvara det på säker plats. Tala gärna om för dina nära anhöriga att händer det mig någonting, då har jag skrivit ett testamente och det finns förvarat där och där. Ett annat dokument som många funderar på nu är något som heter framtidsfullmakt. Ja. Är det något som man borde skriva också? Ja, alltså det är ju något som kom för snart 3 år sedan. Och det är en fullmakt som du skriver till någon för den händelse att du inte kan sköta dina affärer. Att du blir varaktigt ur stånd på grund av sjukdom, missbruk eller något sånt. Det är ett komplement till vårt godmanssystem som vi har haft i Sverige sedan urminnes tider. Och jag tycker att det är jättebra att det finns, men det är samma sak där. Jag tycker ju man borde gå till en jurist som kanske kan guida en och ta reda på vad bör jag tänka på när jag skriver den här framtidsfullmakten. Det är jättevanligt bland många av mina kunder som ju är lite äldre att de skriver in varandra. Problemet är ju om jag skriver in min man, sen blir han snurrig i huvudet och han har skrivit in mig. Och jag blir snurrig i huvudet, då har vi ju ingen. Det går ju inte. Ja, då blir det snurrigt. Då blir det väldigt snurrigt och då har vi heller ingen fullmakt. Nej. Så därför ska man kanske tänka till, ja men om någon av oss inte kan, vi kanske ska ha en ersättare. Ska det vara någon av våra barn? Ska det vara någon annan som vi har förtroende för? För en framtidsfullmakt gäller inte bara ekonomin. Mm. Den gäller också privata angelägenheter. Och jag tycker att det är jättebra att det här har kommit. Det tyckte jag inte från början. Men jag har lärt mig. Jag ser att det finns en stor fördel med det här. Det gäller att agera, skriva. Samma sak här. Starka formkrav. Måste vara undertecknat och bevittnat. Mm. När du är vid dina sinnesfulla bruk. Mycket viktiga ord. Tusen tack, Caroline, för att du kom till Nyhetsmorgon. Vi är snart